det här är väldigt allvarligt och det här är en rejäl, tycker vi, myndighetsskandal. Här på äldreboendet Serafen stoppades arbetet strax före påsk av skyddsombuden som inte ville att personalen skulle jobba nära de äldre med bara ett plastvisir för ansiktet. Alltså det är inte bara hos oss här på Serafen, det är oron finns överallt för det här viruset. Och Arbetsmiljöverket gav dem rätt. Serafens personal måste ha både visir och munskydd vid allt patientnära arbete med covid-smittade. Beskedet överklagades av arbetsgivaren men välkomnades av facket. Men under påskhelgen kom sedan ett utspel från Arbetsmiljöverket och tre andra myndigheter som tydligt tonade ner betydelsen av beslutet. Ja, vi tyckte det var konstigt att myndigheterna var så snabba och prompt ville ut just påskhelgen. Det var myndigheterna själva som stod som avsändare, men när SVT granskar händelseförloppet så upptäcker vi att de inte jobbade på egen hand. Det var väl då dagen för dummelonsdagen, dagen för skärtorsdagen, när vi då fick det här beslutet och så att här hade det nu kommit till ett lite skarpare läge. Ja, det var intresseorganisationen SKR, Sveriges kommuner och regioner, som kallade myndigheterna till det möte som ledde fram till utspelet. SKR var oroliga för att fler skyddsombud skulle stoppa arbetet med samma munskyddskrav som på Serafen. Vi hjälps åt med ett gemensamt problem. Nu kunde SKR istället välkomna myndigheternas gemensamma utspel som framhöll Folkhälsomyndighetens rekommendationer som inte har något liknande krav. Jag är oerhört förvånad att myndigheterna kommer springandes när arbetsgivarna kallar. Jag tycker att det är jätteviktigt att vi har en bra dialog. Nu kom den signalen från de som företräder arbetsgivarna att det behövdes en större tydlighet från oss myndigheter. Och då tycker jag att det är gott samarbete som vi har haft när vi har kunnat svara upp emot det. Vår granskning visar att myndigheterna också lät SKR vara med i själva utformningen av utspelet. Fanns det någon diskussion om att man också skulle berätta att ni hade varit med här? Nej, utan vi är ju inte en myndighet som heller är. Det är ju de expertmyndigheterna och de tillsynande myndigheterna som ändå ska stå för den kommunikationen. Samtidigt är SKR en intresseorganisation. De har väl rätt att ta till vilka kanaler de vill. Ja, självklart är det därför är det myndighetsskandal. Att de myndigheterna springer efter bara arbetsgivarna så är det inte tänka på kanske ens bjuda in oss. Det är oerhört provocerande.